Just det, långa tår. Oj. Hej, hej och hemskt mycket hej! Välkommen! Hallå! Där var Amanda. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Där kom klappen igen, som jag alltid gör. Det var så fruktansvärt länge sedan det här, så att det känns bara jätte ovant. Johannes, jag börjar vlogga nu, kom! Har vi mat också? Sushi party! Nej, jag tror det är sushi också. Ja, jag är inte det också. Men gud, tack och bar. Sushi bara... Vi är alltså i Amandas lägenhet i norra Djurgårdsstan. Okej, okay, fräscht. Vi ska sova här i natt för att imorgon bitti så åker vi till Arlanda för att vi ska åka till Italien för disco-EM. Woohoo! Så nu ska vi äta det här och så ska vi kolla på lite Paradise Hotel. Jag har med en vlogg. Jaha, nej. Så jäkla bra det här. Här är min vätskepåse som var mycket mindre än vad man trodde. Mm. Det här ska jag kasta. Sorry Elin att jag kastar fransk kompott. Men det måste jag. Räknas det här som vätska? Har du... Nej. Nej. Vi klarade oss in med våra vätskor. Jag är en tröttis. Vi väntar på att Starbucks ska öppna så att vi kan få köpa lite frukost. Tre vita tjejer på resan. Vad sa du? Tre vita tjejer på resan. Yes. Yes we are. Det gäller att öva. Även klockan 5 på morgonen. We're on the plane. To Amsterdam. Men ja, vi kan ju säga med klockan är då. Det är jag ganska bra på att säga. Stiligt. Det är tanken i resan. Men det känns bra än så länge. Det är ganska tidigt. Men jag är inte så trött ändå. Vilket känns bra. Det kommer snart. Ta i trä. Lite nervös då för tävlingen, men jag tävlar på söndag så det är bra tid att ladda upp ordentligt. Johannes fick kasta sitt saltvattenspray. Och det är typ, alltså det är typ, kolla, alltså kolla mitt hår nu. Mitt hår skulle inte sett ut så här om jag hade haft saltvattenspray. Det är så massa köpa. Ja, annars får jag åka till havet. Okej, vad är dina tankar inför resan? Okej, jag tror att tänka er. Jag vet inte, jag tar det lite som det kommer just nu, för att jag är ganska stressad. För? Jag vet inte. Jag har varit stressad. Jag tror att jag bidrar med ganska mycket lugn i den här gruppen. Alltså mitt mål är att bara åka ner och njuta och komma på plats. Och heja. Ja. Ja. Jag vill ha kul. Mm. Jag vill känna att det är kul innan, under och efter. Alltihopa. Det är det som jag är mitt mål. Det är bra. Ja. Det är det som. Men första steget är Amsterdam och sen Italien. Oh, yeah.
Making my way downtown, walking fast. Vart är vi då? Nu är vi i Amsterdam. Och vad gör man här? Ja, det är en bra fråga. Mellanlandar. Nu ska man gå och köpa en banan på den här kiosk 29. Wow. Sen så går vårt plan inom en snar framtid. Jag ska kolla min klockan här. 09:07 är klockan. Så jag tror att året skulle gå 35, men jag tror att det är lite sent. Ja. Hejdå. Kan man få en hal då? Ja, då köpte jag 2 bananer då och sen lite chips. Hur mycket chips var det i? Jag vill bara dubbelkolla. Okay. Alltså vänta, vad är det? Ja, nu går vi på ett sånt här jättesnabbt löpande. Kolla hur snabbt det går. Wow. Vi är framme! Yay! Yay! 21 grader varmt. Ja, det är så skönt. Fast inte när man har helt svart reseoutfit alltså. Men det är så fint! Okej, så nu sitter vi alltså på bussen till Montecatini. Och det var bara en jäkla tur att vi var med den alltså. Tydligen så måste man vinka om bussarna här för att man ska stanna på det bolaget. Hur står Amanda och Johannes och försöker köpa biljetter. Och det är någonting som händer och jag vet inte vad. Jag vet inte vad som händer. Alltså vad var det som hände? Men vadå, fick du biljetterna? Ja, jag fick det. 6 euro var. Ja, men det är väl helt okej. Okay. Men jag fattar inte, han bara, jag bara stod där och bara vände på väg. Ja, han bara slutade prata. Ja, och jag bara... Och så tjejerna pratade mer med dig. Alltså. Ja. Alltså. Ja, ja. Med varandra. Ja, för jag undrade vem han pratade med så högt. Men, ja, ja. Okej, då är vi framme på vårt hotellrum här i staden som vi inte riktigt vet hur man uttalar, Montecatini någonting. Ja, det är väl helt okej. Jag kan visa er runt lite. Jag har ju ett enkelrum så att det är inte så här superstort. Men det här är det man ser direkt när man kommer in. Och jag fick i alla fall en megastor säng, vilket jag är jätteglad över. Inte så mycket till utsikt tyvärr. Det är någon form av terrass precis här utanför. Och det går liksom inte att vinkla upp så. Utan det finns luckor som man kan stänga så för att stänga ut det ljuset. Men annars så ser det ut så där. Och sen så har vi... badrummet. Ja. Ja, men det här funkar väl. Alltså jag är verkligen inte den som behöver vara så här superbekväm av mig. Jag är nöjd med det mesta, måste jag säga. Men alltså jag är så svettig nu. Åh. Jag har verkligen rest i liksom typ så här myskar. Åh, men kolla. Svettfläcken. Ja. Så här, helt svart outfit, lång byxor och hoodie. Det var jättekallt på flyget. Men så fort vi klev av och skulle på bussen och greja, ja. Nej, det... Jag är jättekänslig för värme. Alltså ni ser i mitt ansikte, det blir rött på en gång. Så att nu tänker jag att jag ska ta en snabb dusch och fräscha till mig. Och sen kanske sätta på mig något lite finare. Så man kan gå ut och göra... stånd lite. Det verkar jättemysigt här. Så att vi hoppas på det. Hallå! Are you ready? Yes, we are. Yes.
Jag fick en egen dubbel. Och så är det rätt så sminkbord. Ja. Men det hade jag också, men det var att vara så här högt. Jaha, okej. Okay. Ja. Det var också bara mitt jävla supply som konsistens. You have that one or this one? Face palette. The white one. Vilken brukar du bäst använda? Jag har faktiskt aldrig testat Kajas än. Så att du blir den första. Vilken borste du kan ha? Det luktar gammal mjölk. Nej, jag ska berätta det. Vi har blöt hund. Alltså, här luktar det vårat. Efter Sikko har typ varit och badat. Ja, sant. Här bor vi. Så fint. Vad finns det här då? Det finns massa. Sprit, whisky. Ja, vi kollar här. Det är väldigt billig mat. 50 spänn för en pizza. Ja, det är nice. Det gillar vi. Åh, oh, herregud. Men gud, här kanske måste ta en bild för dig. Ska vi ta en bild på dig här? Ja. Okej. Okay. Vid skylten. Aj. Oj. Vadå, hit? Nej, hit. Alltså jag vill ha liksom sol. Kan du bara ta en bild och se just det? You look so fancy. Vad har du? Du har tomat, skinka, sallad. Jag ska. Alla är kanske inte kan äta pizza. Vad? Hallå! Hallå! Hej! Förbi där. Ja men tack, detsamma. Ja men eller hur? Ja, hej! Nu är det bra. Ja, härligt. Hallå! Ja, härligt. Ja men det är supermysigt. Polen är stängd. Våran. Nu ska vi åka linbana. Wow. Upp för ett berg här. Ska vi gå och köpa biljetter? Oh my god, jag har hunnit först. Nej. Nej men sluta. Nu klipper vi. 1, 2, 3. Alltså wow. Det är för maskin. Wow, wow, wow. Wow! Oj, hjälp! Jag åker här på att tacka mina glasögon är på här då. Vill du filma? Ja, okej. Åh men gud, jag måste kanske hålla i kameran väldigt bra då. Här har mina glasögon. Oh my god. Sen stod jag mina glasögon. Jag bara, jag kommer nog tappa dem här, ja. Ja, vi har en liten fotosession här vid utsiktsplatsen. Som säkert alla andra dansare också kommer ha haft under den här resan. Men det blir så bra bilder. Alltså det är så fint här. Det är inte ofta man får åka på mästerskap i en stad som är så här fin. Faktiskt. Inget illa menat. Men ändå. Alltså kolla här liksom. Så vackert. Alltså mys, mys, mys. Alltså ser ni det här? Och spela lite klassiskt. Ah, men det är inte, det är inte på riktigt alltså. Okej, hur ska man? Nej, oj nu. Yeah, yeah, yeah. Si señor. Una rabbasio. Jag vill ta en Instagram-bild, förlåt. Förlåt. Här är hon. Så himla lyxiga nu. Mm-hmm.
Nu stannar vi på ett glasstopp och Elin är nöjd, nöjd, nöjd. Nöjd, nöjd, nöjd. Och jag tog en iste och Johannes tog en cappuccino. Yes. Yes. Alltså, kolla. Oj. Jag måste kolla hur det ser ut här. Det är så fint. Jag kan inte släppa det. So cozy, right? Oj. Men alltså, vad är det? Jag har verkligen filmat varenda grej också. Let's go to dinner. Följ med. Kom då. Inget flashande nu. Nej. Nu ska vi käka mat. Yes. Jag har saknat det faktiskt. Har du det? Ja. Vart ska vi äta? Jag vet inte. Nej. Gud, vi är så obekväm. Kanske här? Något äckligt. Något äckligt? Ja, något äckligt ställe. Något äckligt ställe där de serverar... Wow! Alltså, det har ni varit och kikat? Friends, what did you say? Friends fries. Nej, vad sa jag? Friends fries. Ja. Det gick bra. Jag sa verkligen, och du kunde höra utan att du bara, nej, jag vill ha en utsatt. Skål! Ta i för kung och fosterland. Men det där var ju ganska fint. Vår från Hammar. Alla har fått mat utom jag. My food is here. Vad är det du brukar säga? Yummy in my tummy. Down in the town, French fries. French fries. Okay. God morgon. Nu är det torsdag, dag nummer 2. Och klockan är strax efter 7. Jag sitter här i morgonrocken som vi har fått av hotellet. Och ska göra mig i ordning innan jag ska möta upp Amanda och Johannes på frukosten. Idag börjar det. Nu känner jag så här, nu kommer det, de här dagarna bara rulla på så himla snabbt. För nu kommer verkligen tävlingen igång. Och då kommer det gå undan. Idag så kör Felicia och Sigrid duo. Vilket ska bli jättespännande. Och jag tror att det ska ju regna idag. Så att det blir nog mest att vara i arenan faktiskt. Alltså, jag får sån morgonröst, jag blir så hes. Men nu ska jag i alla fall... fixa klart my face. Så där. Då är man färdig. Oj, alltså det här ljuset är så hemskt. Det är väldigt hemskt att sminka sig i det här ljuset kan jag säga. Men så här fick det bli idag. Ett par mom jeans. Och den här blusen. Båda är från Gina Tricot. My best friend. Right now. Ja, men nu så blir det frukost helt enkelt. God morgon. God morgon. God morgon. Det är frukostdags. Jag har tagit lite allt möjligt. Toast med smör och ost. Yoghurt. En croissant. Vad säger man på svenska? Croissant. Croissant. Och så lite riskakor och lite juice. Av alla. Lite varmt sken för mig. Tack. Jag har ganska mycket bröd. Ja.
Carb loading. Ja, ja. Lite grann. Och så har jag tagit en melon. Jag tyckte de såg lite suspekta ut, de där melon. Jag vet inte. Du får smaka. Och fröken som en skål med yoghurt. Ja, en stor jävla skål med yoghurt är vad Amanda har tagit. Absolut ingen fel på den melonen. Okej, vad bra. Då vet vi det. Ja, då har vi fastnat liksom på hotellet nu. För att incheckningen till tävlingen för våra landslagskaptener går inte riktigt som den ska. Så vi vet inte riktigt när vi får komma till arenan. Och de här två har liksom... Vänta, hur filmar jag här? Nu har du ner allting. Oh my god. Okej, nu ska ni få se. Där är alltså golvet. Det ligger som en liten dansmatta i mitten. Och vi förstår liksom inte riktigt om det är bara där vi ska dansa. Ska de lägga ut en matta på hela golvet? We don't understand. Lite skeptiska sådär just nu, Amanda. Det var inte tejpat. Amanda. Det var inte tejpat dansgolvet. Det här. Oh my god. Jag hade inte sett dina briller. Fan vad nice. Jag fick dem när jag var i New York. Oh. De är jättestora. Nice. Nu har vi alltså förflyttat oss till en restaurang för att tävlingen är försenad. En timme. En timme just nu. För att mattan som vi stod och filmade tidigare ska bytas ut till en matta som tänker hela golvet. Tack. Ja. Vi beställde lite pasta och mozzarella och basilika beställde jag. Carbonara utan bacon. Och äggalajtiken. Jag beställde sallad med mozzarella och kyckling. Och carrots. Och carrots och corn. En som sparkling water för mig. Ja, så att vi passar på att käka lunch nu innan vi går och tittar på tävlingarna. Tycker det är smart. Yes. Copyright. Alltså, vårat italienska matliv, känner jag, kanske inte ditt då. Men vårat, det här är alltså en carbonara utan bacon. Men jag tycker det ser jättegott ut. Det här är en tortellini och mozzarella. Åh, vad gott.
fin och snäll till Sverige. Sverige, jag älskar dig. Jag älskar Sverige. Jag vet inte, jag har också varit. Jag kan ta ett beslut om att vi borde äta. Åh nej. Eftersom det är så jävla, det är typ varmt här om jag är från Sverige. Alltså sväller fingrarna. Mina bara... Middag! Det är bara... Och så dansar jag för att jag har handen i... Vad gör du för dans? Du bara... Har du sett diskodans? Nej! Nej! Åh, vad du var redo! Ja! It's not that kind of dance! Det är så mycket internt i den här vloggen nu, hörni. Det var lite läskigt. Nej! Do you want some here? Some dessert, espresso, cappuccino? Vill du ha dessert? We want dessert. Ska det här vara eldat på? Man kanske ska ha för shotta. Okej, first impression. Var det inte gott? Nej. Okej. Ja, jag ska smaka. Jag ska smaka lite. Försiktigt. Tack för det. Det är kaffe. Känner du det? Ja, det är kaffe karamell. Jag tror det skulle vara vatt. Ja. God natt. Puss och kram. Ciao. Hejdå.